Okej, vi har en vinnare. Det är så här att jag fick ihop ungefär 2 stacks diamant under de här 20 timmarna. Något mindre än vad jag trodde och definitivt mindre än vad ni trodde. För den närmsta gissningen var på 9 stacks och 13 diamanter. Men hur som helst, det finns ett pris att dela ut och jag har just fått den här grejen som är 3D-filament. Så jag tänker att vi unboxar den lite så här, va? Oh my god, alltså när, den är ju vakuumförpackad då, och när man öppnar den så slutar den vara vakuumförpackad. Det låter jävligt gött. Jag vet inte om man kan se hur den ser ut, men det är liksom typ stenigt, right? Den heter i alla fall PLA Stone Age. Så jag antar att tanken är att det ska se ut som sten. Men ja, vi slänger på den här på 3D-skrivaren och så börjar vi skriva ut. Så här har vi själva diamantblocket då, va? Utan botten eller utan baksida eller vad man ska tänka. Som nu är utan topp då. Där vi ska montera själva lampan. Så det här kommer ta 13 timmar och 57 minuter att skriva ut. Det är mycket tid, men vi kör! All right, då har jag fixat några grejer här. Så här har vi själva lampan. Och sen har vi de här då utskrifterna som vi ska sätta ihop. Så den går sådär. Sen tar vi den här. Och sätter på den här. Jag tänker att jag limmar nog inget av detta, utan låter vinnaren avgöra om han vill limma eller inte. Så att man kan bygga om den om man vill eller liknande, liksom, whatever. Sådär någonting, va? Ska vi testa den då? Ska vi testa den? Ser ni någonting där nere? Ja, det gör ni nog. Ha? Ha? Ganska epic, va? Och det är till och med så här, jag tyckte den här var så jävla bra så jag byggde en egen. Så nu har vi varsin sån här. Fan vad bra det blev. Men jag ska egentligen då bara skicka den här nu då. Jag har redan fått adress från vinnaren, så grattis, bra gissat ungefär. Och för er andra och vinnaren, I guess, prenumerera för mera. Så ses vi i nästa avsnitt, om ni tycker jag. Hej då!